Det är den och den. Lägg dem på rad då. Och den och den och den. Lägg dem på rad då. Och den och den och den. Lägg dem på rad då. Och den och den. På tre. Hur många var det? Fyra, tre. Fyra. En, två, tre. Nu ska det kräkas. Bra. Mitt ansikte är vackert. Badboll. Är du tom? Ingen reklam nu för helvete. Vad var det du drack? Cola. Ja. Jag skäms över detta. Ja. Den 27 november 2009 åt jag Joakim Mikael Wahlström alla de äckliga likörerna genom alla dina, som ni ser här. Här. I min röv. Detta var det äckligaste jag gjorde. Det var mitt liv. Jag vill aldrig mer göra om. Nu. Nu. Ska jag ta självmord. Tack och hej. För mig. Ha? Ha? Ooh, yeah. Ha? Ha?